Vilsa, Beata och Kejla. Var är vi någonstans? Skulle vi inte gå hitåt? Nej, det skulle vi väl inte. kolla upp! Okej, jag ska titta. Jag ser ingenting. Nej, alla träden är i vägen. Nej. Jag vill kort, gå. Jag frågar om vägen. Yes. Kort. Vet du vägen till Lagkungariket? Följ mig. Åh, tack. Kort. Hoppas att det leder oss rätt. Annars vet jag inte vad jag... Yes, vi är hemma! Ja! Nu måste vi leta efter din krona. Åh, där! Tack så mycket. Okej, då tar vi ett kort.